Jag har ju lite svårt för henne faktiskt. Alltså? Ja. Nu får du berätta. Ja, är det personligt. Hon kritiserade ju underlaget på en världscup. Vi hade ju Hammarbybacken som var helt fantastiskt enligt mig. Och då blir jag så här, ja, men bara för att du är en superstjärna då ska du få sitta här och skylla på underlaget för att det gick dåligt för dig. Då blir jag så här, mm. En liten, ett nagg i kanten. Ja, jag var irriterad. Jag var putt. Sa du någonting åt henne då? Jag tyckte det var väldigt bra. Sen så visade jag henne statistiken för vem som hade vunnit, vilken bana som hade vunnit flest åk då. Det var ju liksom så här 48% blå, 52% röd. Så att det var ju extremt jämnt underlag om du frågar tävlingsledare Olsson. Så jag var lite putt på henne. Ja, det får man bli. Ja.